Ahora, Dani, ah, yo voy a intentar gran. 20 sobre mi gran. Quitar en anantena. Minus 2, minus 3, a darme 4x. Eller kan med 5 subtraherar med 6x. Så. Om man samlar dem. Så har vi negativ 5. Att där med 4x. Är lika med 5 subtraherar med 6x. Och det minst här är ju negativ 6. Så har vi att där har vi båda led med 6. Och sen har vi. Vill vi inte ha negativ 5 där så plus 5, båda led. Så att den här är 0, så har vi våra 10x. Är lika med 10. Dividerar vi båda led med 10, så har vi x är lika med 1. Okej. B. Så har vi 2x, subtraherar med 1, adderar med 4x. Subtraherar med 8 är lika med 5x subtraherar med 9. Vi samlar först allting som finns på vänster led. Så har vi 2x, adderar med 4x, så har vi 6x. Så negativ 1 subtraherar med 8, så har vi negativ 9. 5x subtraherar med 9. Okej, okay. Så har vi, om vi subtraherar båda led med 5x nu då. Och sen adderar vi båda led med 9. Så den här blir 0. Den här blir 0. Så ser ni också att den här är 0. Så har vi x är lika med 0.